Här har jag byggt en modell av en bil och vi ska ta reda på om bilen kommer att slira. För att göra det så behöver vi veta först och främst vridmomentet på motorn. Det hittar vi här. Motorns vridmoment är 120 newton. Därefter ska vi försöka ta reda på vilken radie vi har på hjulet. Och enklaste sättet att göra det är att börja rita på en rektangel över hjulet. Då ser vi nämligen att bredden på det här hjulet är ungefär, vi tar det ganska inexakt, 1,6 meter. Så radien är 0,8 meter, det vill säga momentarmen för det här vridmomentet är 0,8 meter. Och efter det så kommer vi att behöva veta massan på det här fordonet. Så jag kollar igen på så där kan det gå om man kör samtidigt som man. Vi kollar på massan här. Det här hjulet har massan 4 kilo. Och det är samma massa på det andra hjulet om man kollar det. Och vår kropp på den här bilen har massan. Vi kan titta både på material och på information. Massan är 6 kilo. Så 4 plus 4 för hjulen och 6 för bilen. Efter detta behöver vi veta friktionen med hjulet och underlaget. Friktionen är 0,50 utan enhet. Vi kollar för säkerhets skull friktionen på underlaget. Och det är samma friktionskonstant där. Det vi behöver veta sist av allt är tyngdaccelerationen. Vad har vi för g-krafter här? Jo, det är en 9,8, precis det som är på jorden. Därmed var vi klara och kan göra våra räkningar. Vi hade alltså massan totalt 4 plus 4 plus 6 kilo är lika med 14 kilo. Tyngdaccelerationen g var 9,82 meter per sekund kvadrat, ungefär 10 meter per sekund kvadrat. Tyngdkraften då är F lika med mg. Massan gånger gravitationen är 140 newton. Eftersom friktionstalet my är 0,5 kan vi använda formeln för friktionskraften. Och det är friktionstalet gånger tyngdkraften som blir my gånger F är 0,5 gånger 140, det vill säga 70 newton. Det här är då friktionskraften. Nu ska vi titta på kraften från motorn. Den har då motorn ett vridmoment på 120 Nm. Vi får dividera med momentarmen som är hjulets radie, som L kallar vi den för, 0,8 meter. Och formen är då att vridmomentet, då tar vi kraft gånger momentarm. Och det här är ekvivalent med, alltså om M är lika med F gånger L, så betyder det att kraften är vridmomentet M delat med L. Motorkraften F är då 120 delat med 0,8 blir 150 newton. Vi märker då att motorkraften är dubbelt så stor. 150 newton är dubbelt så mycket som 70 newton. Och det kommer ju då innebära att hjulet kommer att slira. Låt oss då titta på hur det ser ut i vår Algoloo-animering. Jag står på den här och jag har piltangenterna till att styra motorn. Titta nu vad som händer när jag gasar. Hjulet slirar. Jag backar. Hjulet slirar. Alltså först ett skede när hjulet slirar och sen tar fordonet sin fart. Notera också att den slirar när man bromsar in och det beror på att hela fordonet har en tröghet. Tack!